Moa! Moa, hej! Där, hej. Känner jag igen dig. Hej. Du ser lite sliten ut. Ja, jag tror jag har ett problem. Vadå? Ett missbruksproblem. Är det alkohol? Nej. Det är tv-serier. Nu i helgen såg jag alla säsonger av Game of Thrones i ett enda svep. Va? Sov du ingenting? Jo, jag tror jag dåsade till lite där i mitten av femte säsongen. Ja, tja, jag satt och funderade lite på ankan. Ah, jättegod. Väldigt smakfull med skisåsen till. Fast är den snygg? Karlstads nyårsrevy med Cabaret är imponerande nog nu inne på sitt 35:e år. Många nya skådespelare och dansare med i den nya upplagan, men många bekanta ansikten från tidigare år är också med. Och årets Cabaret, som vanligt har premiär på nyårsafton, kallas för en revy-ish. Vad är bakgrunden till det? Ja, som du hör då, en revy-ish, så är det ganska likt en revy. Med nummer i alla dess former, får vi säga. Men det är väldigt mycket en show också. Det har ju Cabaret varit i alla år. Så därför kallar vi den just revy-ish. Så hur länge har ni repat då? Sen september, va? Mm. Ja. Det är lite svårt, för i början då har man ju inte riktigt materialet. Man vill ju vänta in liksom vad som händer under hösten, så att vi inte bara har nyheter som händer i våras, för det tycks ju folk glömma bort. Vi vill ju ha från hela året, men mycket under hösten såklart. Vi hade en ganska stor audition också. Det gjorde vi i augusti, september? Augusti? Augusti. Slut på augusti, ja. Och vi hade väldigt stort gensvar. Så nu har vi fått ut det göttigaste av Karlstads befolkning. Jag måste erkänna en sak. Men jag lider av samma problem. Men de hade ju Simpsons maraton på sexan för några år sedan, och sen dess är jag fast. Åh, Simpsons, prata inte om det. Det är 27 säsonger. Men det är tur att det bara är 25 minuter långa avsnitt i alla fall. Ja, så är det. Man börjar med något lätt och sen sitter man där och tittar på 1,5 timmes avsnitt av Sherlock. Åh, Sherlock. Det är tunga grejer det. Jag är blandmissbrukare, ja. Hur menar du? Ja, jag tittar på film också. Ja, men det är ju riktigt tunga grejer, alltså. Jag skyller på tillgängligheten, ja. Vadå? Ja, men förr fick man ju gå till en videobutik för att hyra en ny film. Eller så var det ett avsnitt i veckan på tv. Nu när avsnittet är slut så är det så enkelt att bara beställa hem en ny box från CD-on. Ja, men boxar, det är ju farligt det. Ja, men man sitter och slötittar på något avsnitt och sen vips har man sett upp en hel box. Och sen när de bra serierna är slut så börjar man titta på andra sorteringen. Hux flux så sitter man där och tittar på en amerikansk nyinspelning av Pang i bygget. Men det är ju förnedrande. Det är då man inser att man har nått botten. Så vad kan vi förvänta oss nu då? En stor blandning. Lokalt, nationellt, internationellt. Måste ju gå över den lilla Atlanten där också. Det har ju hänt stora grejer där. Många roliga möten och blandningar har vi på folk. Ibland kan det bli så på då, det stora första genomdraget, att bara den och den, nej, måste kasta dem liksom. De är inte oroliga. Och det händer inte i år, och det är skönt. I Cabaret så är det ju väldigt mycket show och dansnummer. Hur gör man en koreografi till en humorrevy, undrar vi. Oj, först så lyssnar jag på originallåten och får en känsla för musiken. Och så pratar vi mycket ihop också. Om du har någon scenbild och lite om det har hänt något i någon sketch innan som på något vis ska anknyta. Och sen så handlar det mycket om texten och vad man vill få fram och vad dansen fyller för funktion i just det numret. Om det bara ska vara visuellt snyggt och förhöjande, eller om det ska förtydliga något budskap eller någon känsla, om det ska vara komiskt eller vackert och sådär. Så det utgår jag ifrån. Och sen lite vilka jag har att jobba med också, om det är hela ensemble eller något litet solo och sådär.
Kan du berätta lite mer om ditt bidrag? Ja, det pågår ju för fullt. Det är jättestort. Det är jättemycket kostym. Så jag har några nummer som är riktigt specialare. Det jag ska komma på något och det vi ska sy upp någonting. Och vissa nummer plockar de i ordning själva. Beroende på hur de vill forma sin karaktär. Så det är en del kläder som ska fram och ut. Och det köps in och det sys nytt och det klistras ihop och det tas fram gammalt. Och det lappas och det läggs ut och det tas in och vi tar bort märken och vi lägger till märken och vi trycker fläckar. Och så att man får vara kreativ. Det låter ju som en ganska svår process ändå. Ja, det är det. Men det är väldigt, väldigt spännande. Väldigt, väldigt kul och utmanande. Konsum! Vi är Värmland! Fantastiskt! Nu är det så där att vi satsar ju bara på vissa delar av Värmland och resten lägger vi ner. Nivån på satiren då? Är Kabary vassare i år? Ja, man ska nog vara beredd på en annan slev kan jag säga. Om man har gjort något under året, absolut. Speciellt de här, alltså det är mycket till partiledarna för de är så fruktansvärt tacksamma i vårt land. Men de här i Karlstad, så jag tänker flygplats och lite Konsum kanske. Ja, det finns mycket även här lokalt som de kan vara nyfikna när de går dit, tror jag. Alltså jag har nått botten. I helgen såg jag alla fyra Twilight-filmerna. Men fan, hur lågt får man sjunka egentligen? Men vi måste göra någonting åt det här. Men vi måste ju söka hjälp. Men vänta, jag tror det finns en dokumentär om tv-beroende på Netflix. Men det är perfekt. Ja, men då går vi hem och tittar på den. Ja, kom.